knockade dem också. Wow, insane. Ja, man. Oh! Klipp! Jag laggar jättehårt, nu ska vi se. Jag får dö i zonen. Finish. Jag finishar dem, haha. Aha. Att vi skulle lämna in den på torsdag idag. Alltså prao-pappret. Ska man nog ska på dem? Knockar dem i luften. Pressen. 42 gånger. Vad är det? 14 gjorde. Jag har noll material också för att den människan står och äcklar sig. Oh! Fuck you. Wow! Jag hatar dig, jag dog! Du dödade mig! Låga insta dem. Okej. Nakali är system. Nakali upp. Oh my god.